Hej allesammans och välkomna till en ny video. Idag ska vi dyka in i inget mindre än Beauty Act, som är Kix egna sminkmärke, deras sommarkollektion. De har släppt så mycket roligt och jag tänkte att jag skulle börja med att presentera alla produkterna i kollektionen. Det är inga direkta basprodukter, så jag har redan lagt på typ en foundation, primer, concealer, puder och lite setting spray. Och jag kommer göra en liten tutorial på full face på min Instagram om ni vill kika på liksom exakt vilka produkter jag använder. Men idag ska vi alltså prata om sommarkollektionen. Och jag har bland annat två stycken Radiant Shimmer Spray. Det här är alltså två stycken mistar som har väldigt väldigt mycket skimmer eller glitter i sig, som jag gissar går att använda både på kroppen och i ansiktet. Och vi ska ju definitivt använda det då idag på ansiktet. Finns det två färger, pink och bronze. Sen har de givetvis en ögonskuggspalett och den heter Vibrant To Go Eyeshadow Palette. Och den är inte jättevibrant, den är jättefin, men den är inte jättevibrant. Det är inte det jag skulle kalla den liksom. Men den är fin och I am excited. Så det är jag jättetaggad på, ögonskuggan. Sedan så är det en Radiant Duo Bronzer. Och det är liksom en bronzer med två stycken färger i. Det är Desert Vibes och Golden Hour. Och jag undrar om inte det är färger som de vanligtvis har, men att det här då är i en duo. Jag tycker nämligen att jag känner igen namnen, jag kan ha fel. Och sedan är det en Radiant Duo Blusher som heter Flirty Peach och Pink Sky. Och den här är jag redan besatt av. Jag vet att jag älskar både bronzer och rougeformulan från Beauty Act. Och den här Duo Blushen kommer vara dödlig. Och det som jag är mest taggad på och det som jag vet att ni kommer... förlåt mig. Det som jag vet att ni definitivt kommer att balla ur på är det här. Det här är tre stycken Hydra Oil Lip Care. Det är alltså tre stycken milt färgade läppoljor. Och jag är så taggad, jag kommer givetvis att swatcha alla tre. Och om de här är bra hörni, då har vi alltså en billig, bra och lättillgänglig läppolja. Äntligen. Men nu hörni hoppar vi in och jag kommer börja direkt på ögonskuggan. Okej, så här ser alltså paletten ut. Jag tycker att den är riktigt riktigt fin. Jag hade ju såklart gärna velat ha ännu mer färg, men jag tycker att det här är en ganska trevlig sommarpalett för många. Okej, så om ni tittar på vad jag har på mig på kroppen idag, så kanske ni kan gissa vilka färger jag är mest sugen på att dutta dit i. Jag är jäkligt sugen på den här röda, den här orangea, den gula. Den blåa är fantastisk, men jag måste nog göra en enskild look med den, tror jag. Hoppas verkligen att formulan är bra. Jag tycker att det har varit lite sporadiskt med Beauty Acts ögonskuggor, men de är aldrig dåliga. De är bara inte alltid utmärkta, om ni förstår skillnaden. Men jag är faktiskt riktigt taggad på de här. De sitter ögonskuggorna, bland annat de släppte i julas, är superfina. Så jag tror jag kommer använda den här och de här tre. Vi får se lite vad jag duttar dit. Man tycker ju vid det här laget att jag borde kunna flare-penslarnas namn, men jag vet inte vad det här är. Den är i alla fall sjukt avskaven, så att jag kan inte gissa. Men det är den som är lite fluffig men ändå liten och kompakt att kunna packa på med. Och jag kommer börja med det. Jag har redan gjort ögonskuggsbasen. Beauty Act har ingen färgad ögonskuggsbas, som ni vet att jag typ alltid använder och alltid vill ha. Så jag har använt min vanliga ifrån Gloss Gods, ni vet den som jag alltid använder. Den är alltid länkad under alla videor. Nu tar jag den här röda, den är typ lite mer korall än röd. Jag blåser av lite för jag har gjort min bas redan. Okej, den är definitivt röd, röd på ögat, eller i alla fall på mitt öga. Oj, vilket fint pigment. Okej, jag gillar det verkligen so far. Wow, vilket pigment hörni. Pigmenterad, samma formula som senast skulle jag säga. För jag älskar när de gör något riktigt bra. Jag tycker ju att Beauty Act är ett så sjukt bra. Samma sak med Flair, de har gjort ett fantastiskt jobb med Budgie, du vet alla Kix egna märken. De är så jädrans bra, de har verkligen made a home run med formuleringen. Och det märks verkligen att de har investerat väldigt mycket tid och kärlek i produkterna. Det är inte liksom vad som helst. Och I love it. Och jag älskar den här röda. Den är ljuvlig. Låt mig bara applicera på den andra sidan. Röda, mycket väl godkänt. Jag går in med nästa flare-pensel. Det här är en 302. Ni vet att jag älskar flare. Jag har ju tidigare jobbat väldigt, väldigt mycket med flare. Och är liksom väldigt, väldigt bekant med märket. Och det är det borstmärket som jag använder allra bäst. Allra mest till och med. Jag bländar ut den här lite lite grann i kanterna, men ärligt talat så hade jag typ redan gjort det. Sen går jag in med den här orangea på den här stora fluffiga då, 302. Ja, 302, stämmer.
Och gud snälla, orange är svåra. Jag vill bara att den här ska vara bra. Jag börjar, inte jättepigmenterad. Jag börjar, oj vad lik den här orange är, den typen av ton jag har. Jag börjar precis här i mitten och packar liksom på den utåt, precis över kanten på den röda. Kom ihåg att vi också ska få plats med den gula. Så jag packar liksom på den precis på kanten. Det gör ingenting att det fejdar lite på den röda. Det löser sig. De här två matta gör i alla fall ett superfint jobb. Nu har jag gått in med en helt ren pensel. Det här är den som är lite större än den jag precis använde. Om ni undrar vad skillnaden är, den är lite större, lite mer fluffig. Det här är 302, det här är 301 ifrån Flair. Och sen så bländar jag kanten bara lite till innan jag ska gå in med den gula. Men hon bländar jättefint, verkligen så fina på alla sätt och vis faktiskt. Sen tar jag då samma pensel som jag precis har använt och den här gula. Och den här gula är verkligen en pastellgul. Jag har svårt att se att den här kommer synas på speciellt mörk hudton. Och då menar jag, kolla den syns knappt på mig. Alltså pastellgul är svårt. Jag vet inte om jag någonsin har, alltså då menar jag någonsin, har testat en gul pastell som jag faktiskt tycker om. Syns den ens liksom? Du vet, jag tar ganska mycket, kolla på penseln, kommer den ju upp. Måste bara blåsa av lite grann för att annars kommer det bara ramla ner på ansiktet. Den hjälper ju onekligen till liksom att blända uppåt. Men alltså du behöver ju typ en vit ögonskuggsbas. Alltså vit, inte ljus. För att den här ska synas mycket alltså. Med det sagt så hjälper den ju i mitt fall ganska mycket med vad heter det? Bländningen av den hela. För det blir ju väldigt fint. Men det är också, jag tar bara förra penseln för övrigt. Ska bara blända lite till här. Längst in. Utan att ta bort det röda för mycket. Ja, det hjälper ju onekligen för min hudton. Någon som helst mörkare än mig. Den där gula kommer inte synas. Nej, men jag önskar faktiskt att de hade valt en lite mer intensiv gul. Den här blir lite det mesigaste laget. I mitt fall superfint, i vem som helst annars fall som är mörkare än mig, och då menar jag som sagt inte speciellt mycket mörkare, så kommer den att vara alldeles för ljus. Men nu ska vi ta ett skimmer. Okej, sen tror jag faktiskt bara att jag gräver fram med fingret här i den här skimriga. Oj vad fin. Oj vad fin. Och sen tar jag bara en stor fluffig pensel och går över kanterna. Nej, det är så fint. Det är så fint om jag får säga så själv. Alltså jag älskar den här färgskalan. Okej, ögonskuggspaletten kan jag säga med säkerhet är väldigt lik deras tidigare formuleringar. Fina, krämiga, lättjobbade. Gillar man färgskalan så kommer du gilla paletten. Är det någonting sjukt revolutionerande? Nej. Är det ofta det är någonting som släpps som är sjukt revolutionerande? Revolution, gud vilket svårt ord. Nej, det är det inte heller. Så jag kan definitivt ge Beauty Act en stor tummis på detta. Jag tycker att de har gjort ett superfint jobb. Jag ser fram emot att testa den här blåa framförallt. Eller då. Vet du vad, jag kom på att vi snabbt förresten kan göra under ögonen. Eftersom jag redan har gjort min bas. Det jag gör är att jag tar en lite snedställd pensel även här från Flair. Det är deras Precise Eyeliner Brush. Den är bara lite mindre. Och sen lägger jag den röda precis på samma ställe fast under då där jag har lagt den uppe. Jag kloppar bara till den, bländar den knappt liksom. No need for that. Och sen så kommer jag bara ta, eftersom den gula inte gjorde så himla mycket. Ska se vad mer jag hade för penslar. Eftersom den gula inte gjorde så himla mycket så tar jag bara den orangea på en sån här liten fluffig första som jag använde. Och bländar så här. Yeah. Okej, så fint. Och det är allt jag gör, sen kommer jag lägga skimret också såklart i mitten. Det känns konstigt att kunna göra under ögonen direkt, jag brukar alltid göra min bas efter. Jag vet inte varför jag fick för mig att göra den i en annan ordning idag, men är det så vad det är? Det här gör allt alltså, och sen tar jag bara lite på det skimriga. Precis som uppe. Nej, det är för bra. Det är för bra. Boom, jag sätter på par fransar så fortsätter vi med resten.
Okej, hörni, vi får se om fransarna sitter där de ska. Alltså, vilken ögonskugga. Det är allt jag har att säga. Det är fan tveksamt om fransarna sitter där de ska. But it is what it is. Nu, det är all tid som fransarna fick av mig idag, hörni. Nu ska vi gå vidare. Vi börjar med ansiktet, tycker jag. Innan läppen. Och det här är då bronsen. Den här heter alltså Radiant Duo Bronzer i Desert Vibes och Golden Hour. Och kolla. Lägg av. Det är definitivt den ljusare sidan som jag kommer behöva. Den här har jag gillat till, oj, nu slängde jag i papperskorgen min rouge-borste. Det här är den pensel som jag har gillat på senaste till bronzer. Det är All Over Face Powder Brush 102 ifrån Flair. Och jag kommer dra mig mest åt, vet du vad, jag gör så här. Swirly swirly. Den ser inte ut att vara dunderpigmenterad. Nej, definitivt inte. Definitivt pigmenterad, men inte dunderpigmenterad. Jag kan lätt swirla hela och svepa över ansiktet. Men jag undrar ju typ, ni vet att jag använder väldigt lite puderprodukter numera. Du vet, jag är en kräm kind of girl. Men det finns ju en tid och en plats för puder. Och det här har ju, jag tror att ni ser det, den har definitivt skimmer i sig. Jag ser inga glitterkorn, men jag ser, gud vad jag la mitt på näsan. Väldigt mycket. Så kanske, okej. Nej men, den är definitivt skimrig, men jag ser inget glitter direkt. Utan det är det här, ni vet, shimmer, glossy, glowy för sommaren. Och ja, lika fin formula som deras vanliga puderbronzer. Så jag vet som sagt att jag använder mest kräm numera. Men man älskar väl en bra puderbronzer, eller? Eller, vad tycker ni? Det är en bra färg på mig. Lite kanske mörk för mig. Och det är bra, då räcker det i för sig lite till. Jag hade nog kunnat dabbla lite mer i den ljusare färgen. Med det sagt så kommer ju jag förhoppningsvis snart att vara lite ute i solen. Och då kommer den matcha. Perfectly, okej. Very nice. Lika fin formula som på deras standard bronzers. Oklart hur det är med färgen. Kan inte svara på detta. Jag kan inte svara på om det är färger som de redan har. Jag bara tyckte att jag kände igen namnen. Nu ska vi hoppa på jag är så taggad. Den här är jag mest taggad på allting. Blushen. Alltså, förlåt, men fy fan vad fin. Här är ju allt man behöver. Jag kommer vara en sån jävla bad bitch idag. Och bara, fuck yeah, okej. Okej, okej. Ja. Det här är för övrigt Angled Cheek Brush 201 från Flair, som jag använder ofta när jag använder puderprodukter. Vilket i och för sig inte är så ofta, så man kan säga att det är ofta, men ja, skitsamma, kolla vilken färg. Nej, nej. Oj, oj. Jag vet inte vad jag ska säga. Oj då, nu lägger jag på super mycket. Jag vet inte vad jag ska säga. Beauty Act, super fin. Alltså på alla sätt och vis. Wow. Nu ska vi prata om setting sprayen då. Eller egentligen misten, det är ju Radiant Shimmer Spray. Det står att det ger en immediate radiant finish och har refreshing properties. Så det är inte riktigt en setting spray. Det är fokus på skimret. Och jag har ju då två färger. Wow. Jag slängde iväg bronsen. Ja, ni såg ju det på de här inklippta bilderna. Oh my lord. Att den mörka bronsen är faktiskt väldigt mörk och jag är alldeles för ljus för den. Så jag kommer ändå testa den här. Alltså kolla vad fin den är. Jag kan klippa in här igen så ni ser båda färgerna eftersom jag slängde iväg den andra. Men vi ska nu se. Nu är jag lite rädd för min satinklänning här. Sprutar alltid när det är skimmermist åt ett annat håll först för att se så att det inte är, stora klumpar. Och gud vad gott den här luktade. Och jävlar. Vilken lyster. Holy schmoly. Nu sprayar vi över hela ansiktet. Okej, alltså bara en fin lyster. Inte en crazy, jag kände att jag fick lite mindre. På den här sidan. Alltså bara en jättefin lyster faktiskt. Inte, oh my god, locko, jag har glitter på hela ansiktet. Eller? Jag måste bara torka först så att jag ser vad som är lyster och vad som är blött. Nej men alltså absolut skimmer.
och mycket av det. Men det är inga direkta glitterkorn, det är lite skimmerkorn, men det är inga stora glitterkorn, och den är verkligen dunderfin. Okej, jag måste säga, det här är inte min favorit typ av produkt. Kan jag gilla på kroppen och sådär, men kolla bara min hand nu. Kan jag gilla på kroppen och så, men alltså den här sitter faktiskt jättefint på mitt ansikte. Wow, nu känner jag inte ens att jag behöver någon highlighter, trots att jag hade tagit fram en Beauty Act highlighter, för de har ingen highlighter i den här kollektionen. Wow, wow, wow. Rumpa, jag råkade sparka på kameran. Mår ni bra? Okej, okay. Så nu är det då de tre läppoljorna. Det är alltså Hydra Oil Lip Care. Och jag tänker, det är det jag ska ha på mig på läpparna. Men jag swatchar allihopa. De här ser inte ut att vara såna här, så kolla bara. Dunderpigmenterade shushu. Utan jag börjar väl på den ljusaste och jobbar mig uppåt. Det här är Ready or Not. Åh, jävlar vad gott det luktar. Man får ju gå i den här förpackningen 653 gånger. För att det är en så liten applikator. Luktar typ päronsplitt. Känns som en jätteåterfuktande läppolja. Och det känns som en olja, inte som ett lipglans. Lipglans, lipgloss. Väldigt minimalt med färg, väldigt fin. Sen går vi in med nummer två, och det här är Pink Touch, som är betydligt mer pigmenterad. Men inte på mina läppar. Mm, den här luktar lite annorlunda. Den här luktar mer cherry kanske. Körsbär. Åh, luktar så gott. Åh, luktar så gott, inte tvär mycket, inte jättestarkt. Men väldigt, väldigt gott. Okej, de här känns så bra. De här kommer bli poppis, jag bara känner det. Men det märks definitivt att den här har lite mer färg. Det ska jag säga. Men det är ju inte mycket färg, vilket jag själv uppskattar väldigt mycket. Jag kan lägga lite annan färg under om jag vill ha den effekten. Och så kör vi då den mörkaste, som heter Cherry Up. Och den här luktar också annorlunda. Den här luktar dock körsbär. Jag undrar vad den förra luktar. Spännande att de har valt olika dofter för dem. Det här är i alla fall lätt körsbär. Jag vet inte riktigt vad den andra var. Jordgubb kanske. Man får ju gå i 650 gånger. Svälj ditt saliv innan du snackar, Margareta. För att man ska få den här riktigt glossiga. Men alltså kolla vad fin. Det är lätt den här jag ska på mig också, som har lite jingle jingle. Okej, jag gillar lipoljorna. Läppoljorna riktigt mycket. Och det är verkligen bara ett första intryck, som allt det här är såklart. Men jag har testat typ alla läppoljor på marknaden, alltså. Jag vet vilka jag tycker om och inte. Och jag kan säga att den här formulan känns väldigt, väldigt bra. Och där har vi det, alltså. Beauty Act sommarkollektion 2023. Kicks egna sminkmärke, vad tycker vi? Alltså överlag, lika imponerad som jag generellt är utav Beauty Act. Jag tycker att det är ett väldigt, väldigt bra märke. Och jag tycker att de gör väldigt stabila produkter liksom. Misten är jag faktiskt genuint chockad över hur mycket jag tycker om. För att jag brukar tycka att de är alldeles för glittriga, eller gör att sminket löser upp sig eller vad som helst. Men det ser skitbra ut. Gillade verkligen både bronsen och rouget, men där vinner definitivt rouget. Det här, jag älskar rouget, älskar färgvalet. Läppoljorna känns svin trevliga. Och jag måste säga att jag gillar ögonskuggspaletten. Nej, det är inte världens mest unika du vet så ögonskuggspalett, men ögonskuggan är jättefin, lätt att jobba med. Jag älskar Beauty Acts förpackningar. Jag tycker det är en rolig färg. Hade jag fått välja så hade jag valt den här lite gula färgen, att den skulle vara mer guldig. Men det hade kanske blivit lite för juligt, I don't know. Men jag älskar i alla fall den här kollektionen. Supertrevlig kollektion, och jätteglad att jag gjorde en dedikerad video till någonting som känns så satans bra. Tack för att ni kikade idag. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det, och lämna givetvis alla tankar ni har om kollektionen ner i kommentarsfältet. Tryck jättegärna tummen upp om ni gillar min content, det gör jättestor skillnad för mig. Och såklart att om ni ska handla, glöm inte bort att använda länkarna nere i min beskrivning. Tack, hejdå!